Det här måste ju skapa en massa ångest när man lyssnar hemma själv. Oftast så hör man ju inte. Och det skapar ju det en massa oro. Då åker man ju in akut. En doppler skickar ut ultraljudsignaler mot fostret för att plocka upp hjärtljud. Enligt de återförsäljare vi har talat med ska energinivåerna vara ofarliga, men i manualerna varnas det samtidigt för överdrivet användande. Vi avråder från ultraljud för hemmabruk, utan vi rekommenderar att man enbart genomgår ultraljud inom sjukvården då. Och varför det? Ja, man har sett en del studier som visar på att det kan finnas en viss neurologisk påverkan vid ultraljud. Och det finns även risker för vissa termiska effekter, det vill säga uppvärmningseffekter av fostren. På olika forum på nätet berättar kvinnor hur de använder apparaterna flera gånger varje vecka för att försäkra sig om att barnet lever. Det är en markant skillnad mot de tre ultraljudsundersökningar som sjukvården oftast erbjuder under en hel graviditet. Här är rakt ovanför huvudet. För barnmorskan Gisela Bergström är ultraljudet ett viktigt verktyg för att kontrollera barnets hälsa. Att som gravid sitta hemma med en apparat för några hundralappar och försöka hitta hjärtljud är inget hon rekommenderar. Hjärtan i tidig graviditet har ju väldigt skilda frekvenser. Ibland går ju hjärtljuden ner och ibland går de upp. Och då måste man ju kunna hantera det. Jag avråder och det bestämdaste att köpa en egen apparat. Navelsträngen, ser ni kommer ut från magen.